21 december. För någon månad eller två sedan så installerade jag såna här Philips Hue-lampor hemma. Mest för att kunna släcka lamporna med mobilen när man sitter i soffan och kollar på film eller sådär. Men man kan ju göra ganska mycket mer med de här. Beroende på vilka lampor man köper så kan man ju byta färg på dem och styra dem på lite olika sätt, tända dem vid olika tider och köra sådana här geofencing när man går hemifrån och kommer hem så kan de tändas och släckas och sådär. Och sen ovanpå det finns det en massa tredjepartsappar och som den här julappen som jag har. Jag vet inte varför jag äger den. Den var del av någon form av bundle tror jag. Så den har lite trudelutter som den spelar. Och sen synkar den alla lamporna ihop med den här musiken. Och det är ju önskvärt som alla vet. Men ja, det är ju effektfullt, det är det. Speciellt för mig som älskar konceptet med RGB-belysning. Och speciellt när den synkas ihop med min favorittyp av musik. Julmusik. Det finns även en disco-app. Problemet är att jag filmar det här med samma mobil som jag kör appen på. Jag trodde inte att det skulle funka att köra den här appen i bakgrunden. Men om jag stänger den här nu så dör allting. Så man får helt enkelt hålla till godo med den här otroliga, juliga historien. Ja, mer juligt än så blir det inte. Nästa år så ska jag väl integrera någon form av LED-stripp som styrs efter julmusik i granen också. För då blir vi alla extra glada.